Marie Saneholt skjuter upp bröllopet, har inte tid för att gifta sig. Förra sommaren förlovade sig Marie Saneholt och Fredrik Palmqvist. Paret tvingas dock skjuta fram bröllopet, för hänt berättar nu Marie varför. A-teams består av Marie Saneholt, 40, Sara Lumholt, 39, Daniel Ennevald, 39, och Amit Paul, 40. De blev stora under slutet av 90-talet för sin musik och sina nytolkningar av ABBA-låtar. Gruppen splittrades dock 2006, så det var länge oklart om de någonsin skulle återförenas. A-teens comeback i Melodifestivalen. Men förra året kom den efterlängtade comebacken när A-teens återförenades i Melodifestivalen i höstas. Popgruppen uppträdde som en mellanakt under tävlingen som hölls i Malmö Arena, vilket blev första gången ihop på 18 år. I slutet av april släpptes även en dokumentär om gruppen som heter A-teens, Försoningen. I den avslöjas de stridigheter som fanns inom gruppen när de var aktiva, bland annat att Sara Lumholt alltid kände att hon befann sig i Marie Saneholts skugga. Jag mådde inte bra från situationen av gruppen. Hur det påverkade mig måendemässigt och med prestationsångest. Det hörde ihop med att jag tycker inte att jag är snygg. Helt plötsligt blev det mycket viktigare vad andra tyckte om mig än vad jag tyckte om mig, säger Sara i dokumentären. Därför skjuter Marie Saneholt upp bröllopet. I början av året var det premiär för Mamma Mia! The Party på Gröna Lund. Ett initiativ av Björn Ulvaeus och hans bolag Pophouse som förvandlade delar av Gröna Lund till en grekisk taverna i San Mamma Mia-anda. På plats var givetvis A-teamsstjärnan Marie Saneholt som strålade på röda mattan. Där passade hänt på att fråga stjärnan om hennes förlovning. För förra sommaren gick hon nämligen ut och berättade att hon och fästmannen Fredrik Palmqvist hade förlovat sig. Jag sa ja, skrev hon i ett inlägg på Instagram och visade upp ringen. När bröllopet blir av värd och fortfarande inte fastställt. För hänt berättar Marie Saneholt att det kommer dröja åtminstone något år. Det får vi se. Det här året ska vi fira A-teens, så i år har vi inte tid, säger hon och skrattar.